I veckans studio och fotboll har jag och Nisse återigen fått sällskap av Stefan Batan. Vi tar ner allsvenskan lite snabbt, men framför allt pratar vi upp Bayern München Barcelona, om Barcelona kan krångla sig vidare i Champions League och om Malmö kan försöka ta sin första vinst i Turin. Studio Oddset Fotboll är tillbaka. Champions League ska spela sista gruppspelsomgången. Men innan vi går in på de matcherna som lever där, det är ju faktiskt inte så många, så måste vi ta ner allsvenskan, Nisse. Mm. Ska du gratulera MFF? Ja, det får man väl göra. Det är starkt gjort. Två SM-guld i rad och Champions League på det. Har ju varit en lite konstig allsvenska, så där, men de står där uppe till slut. Det var det alla trodde egentligen i början på året. Så, det är... De har vunnit. Nej, inte bitter. Hur starkt var det av Malmö? Var det mer att fler lag inte var så bra? Eller var 59 poäng hade väl inte räckt för två år sedan i alla fall? Nej, ja, men vi diskuterade lite innan. Inget lag som riktigt har levererat över hela säsongen. Jag tyckte väl att Djurgården såg bäst ut under vår säsongen, men har tappat under hösten. AIK har väl varit bra i försvarsspelet, kanske inte lika bra med framåt, produktionen nej. Framåt. Gjort ändå helt okej på slutet med ganska många mål. Det är det som gör att de inte tar det. Men Malmö, en stark bedrift med att spela Champions League. Och ändå... De har haft många skador. Så det, absolut. På något sätt kan man säga att det är en bedrift av någon. Så fast de inte, heller inte har imponerat med något superspel. Så de har haft mycket skador, mycket matcher. Ja, så det är en styrka. Man ska inte ta bort någonting från dem, absolut. Vi får tyvärr släppa allsvenskan. Känns att vi hade kunnat stå här hela programmet egentligen. Hatt av Henrik Rydström, 0,6 med Kalmar, får vi ändå lyfta på hatten. Ja, absolut. Ja, det får vi göra. Då går vi in i Champions League då. Det är ju lite, för varje år som går, känns det som att det blir de stora lagen löser det rätt snabbt. Det är ju inte jättemånga matcher som lever. Men för ett stort lag lever det verkligen, och det är ju Barcelona som ska åka till München med lite halvbök i sits, va? De har det tufft, flyger inte fram i ligan, och Real Madrid springer iväg lite där, och det är bara det är tufft, tror jag, för Barcelona. Bayern München är klara, så det är det som är problemet lite här i många matcher. Vissa lag är klara. Mm. Vad är de kommer med? Vad ställer de upp med? Bayern München spelade Dortmund, så de är nog ganska nöjda och går på en skön sån här, positiv våg. Mm. Och hemma, det är svårt för Barcelona, även mot ett Bayern som inte har speciellt mycket att spela för. Ja, men sen vet vi båda om också, när man inte har något att spela om, hur lätt det är att spela mer avslappnat, och så kommer Barca ska till München och ha pressen på sig att vinna. Och sen Bayern München, låt dem ställa upp med ett B-lag. Deras B-lag är ju de reserver som är av högsta kvalitet. Bayern München slår som sagt Dortmund i Der Klassiker, kallas den väl. Halvrörig straff där, tyckte väl i alla fall Dortmund. Det har ju varit lite rörigt i Bayern München med covid-utbrott. Ett par spelare som inte vill vaccinera sig, bland annat Joshua Kimmich som då är satt i karantän. Så att de var ju tvungna att åka till Kiev till exempel med de spelarna som var friska typ. Nu är det väl mer eller mindre ordinarie lag, men vad tror du Nagelsmann ställer upp med? Alltså, Bayern München är väl inte kända för att spela ett B-lag om de inte måste, eller? Men samtidigt tror jag att man vill lufta, man vill få spelare och få matchtid. Och samtidigt, de som kommer få matchtid vill ju också visa att de är värda chansen från start. Så att vad han än ställer upp med, så kommer det vara jäkligt tufft för Barcelona. Julian Nagelsmann, han är alltså lika gammal som jag är och tränar Bayern München. Står man här framför en kamera istället. Men han har väl bara fortsatt det Hansi Flick började med i Bayern München. Och det är lite grann en maskin. Du har ju ändå varit där, och de har varit det nu ett tag. Det är en enorm maskin. Det är faktiskt, och de har tålamod, de jobbar på ett bra sätt. Att tysk fotboll mår bra. Mm. Det ser man med tanke på att alla tyska tränare nu får betalt i England. Det är de absolut bästa. Så de gör väldigt bra, Nagelsmann. De har koll på grejerna, skulle jag säga. Och det är precis som Stefan säger. Bayern München, de bästa spelarna kommer att spela. För det är Barcelona, du har ett ansvar mot supportarna som kommer. Det ska vara fullt på läktarna. Då kan du inte bara komma och ställa upp var som helst. Utan plus att de här killarna har säkert sina bonusar. De vill spela, de vill ha många matcher, de vill göra mål.
Lewandowski. Sen är frågan om får han 90 minuter eller 60. Mm. Det är väl lite sånt där som kan ske. Klart att det sprakar om Bayern München med Lewandowski och talismanen Thomas Müller. Men bakåt, namn för namn i den här backlinjen, så är det ju inte, tycker jag, på pappret kanonspelare. Men de framstår ju som världsstjärnor i Bayern München. Ja, men jag kollade lite och försökte tänka vad är bristen i Bayern München. Det är ju lite i försvarsspelet att det är inga sådana världsförsvarare som man tänker på. Men samtidigt spelar man i ett så starkt offensivt lag så blir det ju, försvarsspelet börjar ju där uppifrån så det blir väl inte så mycket. Och sen är det ju stora, starka spelare som är väldigt bra på fasta situationer och vilket man oftast, man får ju med sig mycket fasta situationer. Framförallt så, de är ju så otroligt tunga att möta. Så det är ju sällan Bayern München behöver ligga lågt och försvara och vara superskickliga individuellt. Alltså, Pavard till höger, det är väl ingen... Nej. Det är spelare. Nej. Så det finns så spelare i backlinjen som är fantastiska, men det... De jobbar hårt, det är höga krav på alla. Så liksom det, spelar du i Bayern München så, om du inte är i ett landslag just nu så kommer det vara det snart, om du är en ung spelare. Så de är bra. Och så Manuel Neuer som håller koll på bitarna, trots att han sparkar hål i luften där mot Dynamo Kiev. Det är svårt att undgå Robert Lewandowski. Vi har ju såklart valt ut honom som nyckelspelare. Det är otroligt målsnitt han har. Om vi bara börjar snabbt, nu vann Leo Messi sin sjunde guldboll. Skulle den gått till Lewandowski istället? Det skulle den kunna gått. Alltså det är några stycken som... Ett kryss två svar. Ja, vad tycker du? Ja, det skulle... Alltså det är väl lite det här... Det blir så här rättvisepris av det där på något sätt. Och det är lite svårt hur man egentligen ska mäta sig. En back, den var det senast Cannavaro. Ja. Fick det efter när han liksom, 2006. Ja, tog Italien till ett VM-guld tror jag var. Så liksom... Och målvakterna, då ska de vara med på den här listan. Det finns lite... där som är lite intressant, men det är synd för Lewandowski, för han är fantastisk. De är väldigt olika varandra, Messi, Ronaldo och så Lewandowski, även Benzema. De är inte jättelika med andra man. Jag tycker det är häftigt att se. Lewandowski är verkligen allround, skulle jag säga. Hur ska man värdera Lewandowski då? Det är klart att hans siffror i Bundesliga, det går inte att slå dem, men hur bra är Bundesliga? Skulle han göra 30 mål i La Liga? Eller Premier League? Det tror jag säkert. Du tror det? Jag rankar Bundesliga väldigt högt. Jag tror att det är bland de tuffare ligorna man får spela. Så att kommer man till ett lag... Alltså nu har han sådana världsspelare runt sig också som gör honom mycket bättre. Men absolut, La Liga tror jag... Går han till ett lag som Real Madrid, där tror jag absolut att han kommer upp i de siffrorna. Det skulle vara kul att se Lewandowski i en annan liga. Kanske då La Liga. En La Liga som Barcelona såklart har dominerat, det vet ju alla om senaste 15 år i alla fall, men nu är det inte lika roligt längre. Xavi Hernandez in efter att Ronald Koeman fick gå till slut. Då. Men det börjar ju sådär. Alltså, man kan inte torska mot Betis hemma, eller? Nej, det är en rejäl omstruktur i Barcelona liksom efter Messi. Och det börjar med nu Xavi kommer in, nu ska det samlas tidigare, nu ska han bygga något nytt. Och det kommer röra sig om ett tag. Och det är liksom de här stora värvningarna har uteblivit. De försöker nog bygga som de har gjort. La Masia. Precis, med unga, duktiga spelare, talangfulla. Och då, resultaten kommer ju bli sämre. Men för något år så är de igång igen, tror jag. Vad tror du om Xavi på sikt? Jag tror det är helt rätt för Barca. Han kan Barca in i DNA. Han har ju fortfarande alltså bara varit i Saudi. Det känns ändå som att det är en väldigt respekterad person inom hela Barcelona-organisationen. Det är någon som de behöver få in, och jag tror som ni ska säga om något år. För kolla på Barcas mittfält, alltså Frenkie de Jong, Pedri och Gavi. Mm. Alltså det är lite Iniesta, Busquets och Xavi bakåt tiden. Kan man bygga runt dem som är så unga, få in någon riktig spetsanfallare, och sen tycker jag deras försvarsspel brister rejält. Ja, det är korrekt. De har den balansen i mitten som är grym. Kan man få in någon spets mittback och någon spets där fram, då blir Barca spännande. Vi har ju varit ut veteranen Gerard Piqué, som det är rätt brant utförsbacke i hans formkurva. Ja. Han borde nästan sluta. Bäst före datum börjar löpa ut nu där. Känns som det. De har ändå vunnit, 4 Champions League ihop, va? Xavi och Piqué. Busquets är väl med där. Och Busquets är med där också. Men Busquets är fortfarande tillräckligt bra för att spela. Men hur tror du Xavi resonerar om det börjar bli dags att sätta Piqué på bänken?
Tror du att det går? Ja, alltså någonstans, jag hoppas att Xavi kommer att omge sig av bra spelare, alltså bra folk runt sig. Mm. Och det kan vara så att Piqué kanske också hamnar där. Mm. I en form av ledarroll. Mm. Försvarsgeneral och så har du Xavi och sen säkert några äldre erfarna tiki-taka-snubbar som kan det där. Men de, så det är väl den naturliga vägen. Att han hamnar, tar en liten paus och sen fasas ut. Ja. Köra att starta ett band med frugan. Shakira. Mm. Spela trummen. Ja, nej, men det är klart att det kan bli en rörig sits. Det är ju alltid sådär när man har spelat ihop och så ska man sen börja sätta sig på bänk och sådär. Ja. Förutsättningarna är väl hyfsat tydliga i alla fall. Benfica möter ett avsågat Dynamo Kiev. Om Benfica vinner, då måste Barcelona vinna. Gör de det? Jag har ju, vi ska gå in på det sen, vad jag har tagit för match som lockar med odds. Men jag tror Barça måste vinna. Mm. Jag är säker på att Benfica kommer vinna. Mm. Sen är jag tveksam på om Barça vinner. 4,50 ni ser på Barcelona. Mm. Nej, den, nej. Men den, maskinen du vet, de nej, Bayern München, de är snäppet högre även om de går på halvfart. Ja, men så är det. Så är de så pass det på hemmaplan stämmer. Så det däremot det är det här desperation kontra liksom, det är svårt att säga innan. Inget desperat men lag. Men nej, de har inte det heller riktigt. 1,67, det måste ju vara en av hela veckans bästa odds. Och komma till ett lag som är bättre på hålla bollen också. Ja, det är inte så att Barcelona kommer dit, nu ska vi spela. Nej, de kommer få jaga. Spela Bayern München, det är vårat råd härifrån. Mm. Omklädningsrummet, nu ska vi upp till vippen för det är två andra matcher som lever faktiskt också. Förutom grupp G som vi återkommer till i våra speltips så är ju grupp B i allra högsta grad vid liv trots att Liverpool har vunnit den redan. Men Milan med Zlatan Ibrahimovic har ju faktiskt chansen. Ja, det trodde man inte. Nej, det trodde man faktiskt inte. Faktiskt, utan de har på något sätt vunnit rätt matcher. Går ju fantastiskt bra i ligan, så leder där. Och har faktiskt chans här mot ett Liverpool som inte har någonting att spela för. Nej, så är det ju. Milan tar alltså emot Liverpool hemma på Giuseppe Meazza. Vad tror du? Ja, vi ska väl säga det också att då behöver Porto tappa poäng. Milan behöver vinna. Men det är väl ett rätt bra läge att möta Liverpool i, eller? Ja, men det som vi säger. Liverpool klara, har inte mycket att spela om. Där har man också ett Liverpool som går väldigt bra just nu. Kommer säkert lufta på spelare, men där har vi också spelare som... Det är inte Bayern München-bredden, men det finns kvalitet. Men jag tror ändå Milan ser spännande ut och har någonting på gång. Så att, jag tror att Milan vinner den. Jag tror att det är Atletico Madrid va, som Porto möter. Mm. Jag tror att Atletico också kommer. Jag tror inte Porto vinner, så jag tror Milan har stora chanser. Om man tar den här trean. Exakt. Det är en stor skillnad om man är hemma och borta lag. Bayern München hemma, man har... Ansvar, du tar ett ansvar mot din publik, mot de som kommer, att du kan inte lufta på samma sätt. Nej. Resan tar kraft för Liverpool och då sparar man resa för vissa som kanske har spelat mycket landskamper och alla, du vet, allt sånt där. Ja, men vi satt ju och sa det väl för 2 veckor sedan va? När Liverpool tog emot Porto hemma, att vi var lite inne på, Stefan Alvén var lite inne på att vi så här, krysset här behöver inte vara fel, men hemma på Anfield, då till slut löser Liverpool det liksom. Nu slår man Wolves här i helgen i sista sekunden. Divock Origi gjorde mål igen på övertid. Och man har Aston Villa till helgen. Så att en del rotation får vi väl säkert se. Så blir det säkert, absolut. Men det är inte samma klass som Bayern München som du är inne på. Nej, och det är när hemmaplan. Som spelar in. Så, och Bayern München är ett annat läge med sitt matchande och sin... Sin utbildning tror jag mer än vad Liverpool är i sin. 2,14 på Milan. Ja. Men det är fint. Alltså det är liksom krysset ditåt. Alltså så där. Finns ju alltid en faktor också att om Porto tar ledningen, var tar den här matchen vägen då? Exakt. Det är väl ett lite lurigt. Ja. Men det är klart att de kanske till och med ska vara favoriter i Milan. Lite grann. Men det här är matcher där man ska hålla koll på startuppställningen. Och det är ju så att de här oddsen kan ändras jättesnabbt. Ja. Så det är väl det att man kan gå in nu och få bra odds, absolut. Men man vet inte 100%igt faktiskt. Avvakta lineups. Om det går. Var beredd att kolla in oddsen ordentligt. Ja.
och även kanske lite live på svenskaspel.se hur Porto-matchen, var Porto-Atletico Madrid tar vägen. Det är väl inte jättelångt mellan Milano och Turin, det är väl 10 mil kanske. Juventus har strulat till det ordentligt i Serie A och får nästan räkna bort dem från Scudetton där. Men i Champions League går man vidare och man går med stor sannolikhet vidare som tvåa, för att ska man vinna gruppen måste Chelsea tappa poäng mot ett utcheckat Zenit som kommer komma trea. Så tvåa, och det är väl godkänt vare sig mer eller mindre för Juventus. Det här är ju just nu den tröttaste gruppen, men den är klar. Alltså här, återigen här, om man vill hitta bra odds snabbt, det kan ju gå hur som helst, känns det som. Alltså Malmö kommer ner och firar ett SM-guld och liksom kan vara ganska avslappnade i borta. Alltså liksom, men samtidigt inte tusan slår Malmö Juventus på hemmaplan. Där snackar man den här stoltheten. Mm. Juventus kan inte tillåta oss göra det så som det går i ligan. Nej. De måste vinna matcher och komma igång där. Tror att de kommer snurra för att fortsätta bygga vinster i ligan? Juventus? Ja. Snurra, alltså, för de handlar om att hitta form och hitta en grund och en elva. Så att snurra så. Jag tror för honom handlar det att hitta sitt spelsätt. Jag är inte ett fan av den tränaren, så kan jag säga. Max Allegri? Nej, jag är väldigt skeptisk när han kom tillbaka. Men de nu vann de ju igår. Dybala verkar hitta formen. Så att, men de här två matcherna, Chelsea-Zenit, Malmö, Juventus-Malmö, tror jag är sådana här spela på handicap. För de två stora lagen. Ja. Mm. Malmö, ja, de firade ett SM-guld. De firade väl på, eller? Är det känslan? Absolut. Ja. Absolut. Det borde var de väl värda också. Det borde de göra. Ja. Och jag tror inte det skadar ju inte. Det har ingenting med deras prestation att göra. Nej. Alltså så här, de kommer komma den här matchen jätteavslappnade. De flesta de här dagarna sitter och bokar sin semester. Mm. Alltså så där, så de flyga direkt från Turin. Det här är bara sista kvällen med gänget. Liksom. Kanske få ta med fruarna ner till Turin. Liksom. Men, så det är en avslappnad match. Mm. Det är väl fortfarande... Det kostade väl Malmö 15 miljoner netto, den här straffen mot Zenit. Det är rätt bra betalt för att vinna matcher i Champions League. Det är väl den moroten som finns. Och där har väl säkert spelarna någon egen bonus runt vinster i Champions League. Det är sannolikt, ja. Mm. Men 1-18, då är det väl som Stefan säger, då kanske man ska kika lite på handikapplinjerna här. Mm. För att det här strular inte Juventus till. Nej. Vi såg Malmö kryss hemma mot Halmstad. Ja. Alltså det är inte så att laget flyger. Alltså det, förstår du? Det liksom, jag har vad du säger, Nisse. Ja. Det ska bli kul att se Malmö en sista vända här i Champions League, måste jag säga. Det har gått tufft, men det hade man väl på känn också. Lite. Mm. Speltipsen den här veckan då, där landar Nisse i Europa League. En riktigt getingbot i grupp. Ja, men precis, det här är ju det här, vad har man att spela för och vad är det som händer? Jag vet inte vilken grupp det är, men det är alltså Leicester leder gruppen med 8 poäng. Och sen är det Spartak och Napoli på 7, och sen kommer Legia Warszawa på 6 poäng. Och nu möter Legia Warszawa Spartak hemma. Det är där de är som bäst. De spöade Spartak borta. Så Legia vinner den här matchen och kniper andra platsen genom att göra det. Med tanke på att Leicester möter Napoli. Napoli-Leicester är det. Och det spelar ingen roll, kryss, vinst eller vad som händer där. Vinner Legia så kommer de 2. Allt i egna händer. Ja. Och då är 2,78 rätt bra. Det låter jättefint, tycker jag. Ett av dina bästa motiveringar faktiskt. Tagen. Annars är det bara magen. De borde vinna den här. Nej, men det är väl ett jätteintressant spelning, verkligen. Mm. Både jag och Stefan hamnar i grupp G i Champions League, som också lever i allra högsta grad. Mm. Vi har Lille på 8 poäng, vi har Wolfsburg på 5 poäng, och så har vi Salzburg och Sevilla som jag kommer till på 7 respektive 6 poäng. Mm. Och du landar då i Wolfsburg-Lille. Mm. Ja, men... Tyskar, hemmaplan, har en mentalitet där jag tror att med det stödet man har på läktarna kommer mangla ner, tänkte jag säga, men det tar jag i. Lille lever fortfarande på guldet från förra säsongen. De har inte gått bra i franska ligan. Gör det förvisso kanske bättre här i Champions League, men det är helt vidöppet här också. Vinner Wolfsburg så kan de sluta minst 2, absolut. Då är de ju vidare. Från att vara sist till att
Lille som är etta kommer inte ens komma. Ja, det blir ju Europa League på Lille då. Ja. Så att, allt egna händer där också. Yes. Det är väl motivationsvinnare om något. Mm. 2.35, det är väl också ett bra spel. Jag landar då i den andra matchen. Salzburg tar emot Sevilla. Jag kan inte riktigt ta ställning i den här matchen, men jag tror att här kommer det vara radioapparater. Är det radioapparater fortfarande? De sitter väl med iPads och följer resultatet i den andra matchen. Jag tror att det här kan bli svängdörrar för att båda de här lagen skulle kunna hamna i att de faktiskt behöver vinna matchen. Och det, ja, det tror jag att det kanske syns också. Så att över 2,5 mål till 1,83. Så får vi följa grupp G då i sista omgången. Trodde man kanske inte man skulle säga inför Champions League med tröttaste gruppen. Men det blir den i veckan. Bra. Hur mycket följer du Champions League? Hur mycket har du följt i år? Nej, men man kollar väl, alltså, kollar fotboll ganska mycket, men det är inte så här, det är inte som när man var aktiv tycker jag. Förut kollade man på ett annat sätt. Nu är man, ja, men nu gör man det, kan man sticka ifrån, kanske natta lillgrabben som är yngst en kvart och så kommer man tillbaka. Man är inte insatt på samma sätt tycker jag, men absolut, jag med kollar underhållningstittande. Ja, lite mer så. Vad är du sugen på att ge dig in i fotbollen igen eller? Då måste det vara någonting som verkligen känns seriöst och rätt. Men absolut, får jag en förfrågan så jag lyssnar. Absolut. Är du som tränare eller sportchef i sådana fall? Jag alltid... Spelare får vi väl kanske. Ja, den får vi. Manager. Ja, men tränare, jag är inte riktigt, jag har inte den här tränarsynen. Jag känner inte att jag är tränarmaterial. Jag har aldrig haft intresse för det, om jag ska vara ärlig. Men jag har alltid haft intresse av att titta, av att sitta och diskutera med spelare och vara så här lite mer pedagogisk med sådana grejer. Sen vet jag inte om det är en sportchefsroll i sig, men jag har haft den rollen i Assyriska. Så att den har varit mer intressant för mig om jag säger så då. Som sportchef slipper man ju stå ute när det är 14 minus som det är i Stockholm idag också. Kan man sitta här? Man behöver inte stå på plan. En kaffe och mysa lite. Stort tack Stefan. Tack. För att du ville komma gästa. Varmt välkommen tillbaka. Tack. Och vi ses nästa vecka, Nisse. Börjar vi närma oss jul. Ja. Snart är det Boxing Day och full sula i Premier League. Ja, det är ju mycket. Man blir lite sådär, nu är det slut i Sverige. Men det fortsätter. Den här veckan är lite så här blandad kompott. Och sen är vi igång igen. Sen är vi igång igen. Då ses vi då. Och vi som har gjort studio och så fotboll den här veckan, vi säger tack och hej.